Hej allesammans och välkomna till ytterligare en liten adventskalenderöppning här på min kanal. Idag är det mellanstorleken från The Body Shop och det här är den sista utav tre med The Body Shop. De andra två finns redan på kanalen, jag länkar dem här nere och hela spellistan för 2020. Det kommer jättemycket roliga kalendrar här nu framöver, väldigt snart. Så glöm inte bort att prenumerera innan du går härifrån så att du inte missar några kalendrar. Jag tävlar ut två stycken utav den större storleken som kostar 1400 kronor. Det tävlar ut två stycken i den stora videon, alltså i den där jag öppnade den stora adventskalendern från Body Shop. Så vill ni ha chansen att vinna så kika på den videon. Utöver det så lämnar jag reklamlänkar till den här och de andra kalendrarna nere i beskrivningen. Glöm inte bort att om ni är sugna på att handla några kalendrar, den här eller någon av de andra, att gärna gå via mina reklamlänkar. Och reklamlänkarna är helt enkelt så att jag får betalt för att ni använder dem som en reklampelare helt enkelt. Så vill ni stötta mig och alla tusen kalenderöppningar i år, så glöm inte bort att ni jättegärna får använda dem. Så blir jag jätteglad. Det finns också något som heter pick up i de större städerna i alla fall, Göteborg, Malmö, Stockholm etc. Och det är helt enkelt att du beställer och betalar på internet och sedan går du och hämtar i butik. Det är ju ett bra sätt ifall ni vill hämta i butik men ändå stötta mig. Men nu tycker inte jag att vi tjatar här mer. Så här ser årets andra storlek ut och den är jättefin. Det är med ett lock så här. Den är magiskt fin. 24 luckor tror jag. Eller är det 25? För det är ju brittiskt va? Det är kanske 25 i den här stora. Här är 24. 25 ja. Så det finns 25 stycken luckor som vi ska öppna. Och jag tänker att vi helt enkelt börjar nu. Jag har min prinsett med mig ifall att jag behöver öppna någonting. Jag har slagit av ytterligare en nagel idag. Fuck my life. Så ni behöver inte mobba mina naglar i den här videon. Jag har inte hunnit med alla de här kalenderöppningarna och jobbet och allting att åka och fixa dem. Så, låt oss börja med lucka nummer 1. Och i, håll dig öppen. I lucka nummer 1 är det en handkräm. Och det här är The Body Shop Coconut Hand Cream. Och det här är ju deras standardstorlek på handkräm. Men det finns också en större typ av storlek, men det här är liksom standarden. Handkräm, coconut, mycket populärt. Jag kommer också i de här kalendrarna att stoppa tillbaka de här, för att jag sparar de här superfina kalendrarna i år. Sedan är det en jättelång lucka här. Nu behöver jag nog pinsetten kanske. Ska vi se här vad som är i. Det har varit två väldigt bra andra kalendrar från Body Shop i år, så jag räknar med att den här är minst lika bra. Kom igen. Kom igen. Nu ska vi se vad det är. Det är en jättelång lucka i alla fall. Vi ska se. I den här, så är det en sheet mask. Och det är Body Shops Vitamin C Glow Sheet Mask. En av mina favoriter sheet masker. Det är jättemycket lyster, mycket fukt. Älskar arkmasker. De är ordentligt blöta och nice. De är också biodegradable. Alltså att det är inte plast eller så i själva masken, utan den, du kan lägga den på komposten helt enkelt. Superbra. Kul med sheet mask. Nu ska vi se, den där kommer jag ju aldrig få tillbaka på samma ställe, eller hur? Nej, det kommer jag inte. Men jag vill gärna ha den på samma ställe, för annars kommer jag aldrig att annars kommer jag ju aldrig att kunna pussla ihop det här igen. Ifall att jag vill använda kalendern eller om det är någon som vill ha den i min närhet eller sådär. Det gick bra. Då ska vi se, där är nummer 4. Här är nummer 3, det är någonting stort. Inte så tungt dock. Ja, en sån här liten loffa. Inte att underskatta. Jag tyckte alltid förr när jag öppnade kalendern att åh, vilken tråkig utfyllnad. Men alltså de här är så löjligt bra att löddra upp duschtvålar och sånt med. Så jag älskar såna här, jag använder såna här hela tiden nu. Det är verkligen någonting som jag har börjat med kanske sista året eller så. Jätte nice. Roligare utfyllnad än till exempel nagelfil eller så. Sen har vi nummer 4 här då. Ska vi se. Boop. I lucka nummer 4 så är det, bara för vi pratar om det, en nagelfil. Jag är inte emot det på något vis, jag tycker bara att det är en ganska tråkig utfyllnad. Men ja, en nagelfil är den i alla fall. Jag vet av erfarenhet att Body Shop inte har så mycket utfyllnad i sina, så det stör mig inte. Men i en del kalendrar så är det liksom 5 bra grejer och sen är det bara massa sådana där utfyllnader. Och så är den till Body Shop, det har aldrig varit så innan, jag kan inte tänka mig att det är så i år heller. Ska vi se, sen är det lucka nummer 5. Och där är det ett coconut lip balm.
utan att spoila för mycket av de andra storlekarna, så har vi fått en hel del lip balms. Nu har jag typ en av varje, men jag älskar de här, de är så himla bra. Och jag har ju faktiskt börjat gilla coconut lite mer. Om ni tittar på några av mina äldre kalenderöppningsvideor, så har jag alltid sagt att jag hatar coconutdoften. Men alltså jag har ändå börjat come around på den. Jag går ofta och sniffar på den när jag är i butiken. Sen är det lucka nummer 6. Och i lucka nummer 6 så är det en shower gel mango i en liten storlek. Åh, doftar helt fantastiskt. Alltså jag älskar shower gelsen ifrån Body Shop. Ja, det är en av mina favoritgrejer ifrån Body Shop. Och de är både dryga, luktar jättegott och löddrar asgatt. Sen har vi en stor i hörnet bredvid som är nummer 7. Någonting tungt ser det här ut som, eller känns det här som. Luktar i botten. Oh! Det är schampot i bananserien. Nu slängde jag kartongen på marken. I bananserien. Då räknar jag blint med att vi även kommer få balsamet i någon av luckorna. Men jättekul. Jag har pratat om det tidigare att bananbalsamet är ju ett fantastiskt bra schampo och balsam. Och hårmask finns det också då. För alla som har naturligt torrt hår eller lockigt hår eller sådär. Funkar jättebra för många andra också givetvis. Mm, och luktar ju väldigt mycket banan på ett bra sätt. Jag älskar banandoften. Jag förstår att inte alla ska på tea, men jävlar vad bra schampot och balsamet är alltså. Var det där nummer 7? Öppnade jag nummer 8? Var inte jag här nyss? Det kanske var, nej det var nummer 6 som var under som jag öppnade. Låt oss fortsätta. Okej. Oj, den här lådan gick helt, jag öppnade den helt snett tror jag. Jag öppnade den nog i fel ände, för jag demolerade hela lådan. Hur ska jag kunna stoppa tillbaka dig? Sedan är det en liten Himalayan charcoal mask. De här kostar 60 kronor och går att köpa i butiken. Himalayan charcoal masken är ju en djuprengörande mask som också exfolierar huden lite. Super nice, övertygad om att många utav er skulle älska den här. Helt rimligt att det är den typen av storlek i den här mellanstorleken. Ni vet ju att den stora har ju stort sett bara full sizer ju. Det var lucka nummer 8. Nu behöver vi lucka nummer 9 som jag inte ser här nere under nummer 1. Var den? Och där är det en handkräm! Vi behöver alla handkrämer så här bort. Och det här är min favoritdoft i hela Body Shop, och det är Shein. Det är en fantastisk doft. Just handkrämen tycker jag luktar lite mer maskulint än body butter och duschen och så. Så handkrämen är inte min favorit i serien, men Shea-doften är min favorit. Och jag älskar handkrämerna. Det går jag åt väldigt väldigt mycket. Men jag har alltid jättemycket efter att jag har öppnat alla kalendrar givetvis. Nu ska vi ha lucka nummer 10. 10, 10, 10. Där uppe är nummer 10. Åh, oh, I love it. Där är det en liten dusch igen. Och det är också en av mina favoritdofter. Grapefruit. Det är citrus, den är fräsch. Älskar den. De här storlekarna är perfekt att ta med sig när man ska åka iväg, gymväskan, allting. Och underskatta inte det, spara dem när de är slut och fyll på dem ifrån större storlekar som ni köper i butiken. Det gör jag hela tiden. De funkar skitlänge verkligen. I love it. Sen ska vi ha lucka nummer 11. Åh oh, gud, kolla lilla hund på den. Det är en French Bulldog eller? Åh, oh, he's so cute. Eller kanske, vad heter de? Den är nog inte en French Bull. Eller, det är nog en... Åh gud, vad heter de? Åh oh, nej, nu kommer de bli arg. Spelar ingen roll. Nästa är ett badskum. Jag ska bara trycka in den här igen. Nästa är ett badskum. Och jag har inget badkar tyvärr, men min systerdotter kommer älska den här. Det här är Coconut Bath Bubble. Absolutely fantastic. De här blir det så mycket lödder av i badkaret. Jätte nice, verkligen. Lucka nummer 12 är stor. Jag älskar stora paket. Oh, en full size på våran Gentle Eye Makeup Remover. Det är en jättesnäll och jätteeffektiv ögonsminksborttagning eller sminkborttagning. Man lägger det på en handduk eller en bomullspad, håller emot, sveper bort. Helt fantastiskt. Älskar att den kommer i stor storlek, för det är en produkt som jag tror att jättemånga skulle älska om man bara står och har lite smink liksom. Tar bort rubbet. Här borta är 13. Oj, det är en konstig kartong. 13, 13, 13. Oh! Det var värst vad vi blir bortskämda nu hörni. Mitt i månaden så är det en utav Body Shops bästsäljande produkter, och det är deras Vitamin E Moisture Cream. Vitamin E är en
Perfekt hud eller perfekt kräm eller serie för normal till torr hud skulle jag säga. Det finns några produkter som är bra om man är lite oljegör också, som gel moisturizer eller sådär. Svinbra produkt, jättekul. Jag tror att det är jättemånga, återigen, den här passar verkligen i en kalender, för det passar så himla mycket olika människor. So nice, och full size också. Det gillar vi, verkligen. 14 såg jag ju innan, men det har jag ju hunnit glömma bort vart den var någonstans givetvis. Här nere var 14. Ska vi se vad som är i lucka nummer 14. En till ansiktsmask. Och här är en mask som passar min hud jättemycket bättre än Himalayan Charcoalen. Det här är en av Body Shops senaste masker, och det är deras Nicaraguan Coffee Intense Awakening Mask. Det är en kaffemask som som väcker upp huden, stramar till den ordentligt, perfekt innan smink och sånt morgonen om alla tid, eller om man ska göra något speciellt ut på kvällen eller vad som. Skitbra. Förståeligt att det är den storleken. 15, den är stor. Stor och tung. Då är det väl balsamet här nu då. Ja. Det är balsamet då i banan serien, så då har vi alltså fått shampoo och balsam, perfekt om man är torr i huden eller torr i håret eller har naturligt lockigt hår som ofta är väldigt torrt i sig liksom. Superbra grej att ha i kalendern också tycker jag, kommer passa väldigt många människor. 15 var det då. Här uppe har vi nummer 16 som också är en stor kartong, inte så tung dock. Ett body butter. Och body butter som vi har fått är i jordgubb. Också en jättepopulär doft. Inte en av mina favoritdofter. Jag tycker att den är, vad ska man säga, alltså den är inte för söt, men den är väldigt söt. Den luktar väldigt gott. Och den är väldigt populär bland den lite yngre crowden. Så jag förstår att den är med. Som sagt, inte personlig favorit, men fantastiskt härlig. Så nice. Älskar konsistensen på jordgubbs body butteret. 17 har vi här. Och i nummer 17 så är det en penna kanske, en borste kanske, ett läppprodukt faktiskt. Det här är också, den här har vi fått i en av de andra kalendrarna, spoiler. Det här är Nairobi Camellia Matte Lip Liquid. Det är en av bästsäljarna i våra Matte Lip Liquids. Det är som en mossig läppprodukt som inte är supermatt, inte så uttorkande, men väldigt, sitter väldigt väldigt bra. Och i en ganska mavrosa ton som passar väldigt många människor. Det är som sagt en av våra bästsäljande färger. Sen tar vi nummer 18 som är hoppla. Och 18 som är i grannhuset. Och där är det en sheet mask. Och den här gången så är det vitamin E quench sheet mask. Det är en lite flottigare och återfuktande sheet mask med hyaluronic acid, den har massa härliga vetegrodsolja och massa så, jättehärlig. Den här och vitamin C masken är så himla bra. Åh, nu kommer jag aldrig kunna få upp de här igen. Var den här i botten, var den här sen eller? Och var den här då? 4. Man får pussla tillbaka dem lite. 8:an var väl här uppanför. Ja, pussel. Och 3. Och det var 18 som vi öppnade va? Då ska vi leta efter nummer 19, där är 20. Det har jag glömt, 19 är över. I den så är det en British Rose Shower Gel. Återigen, superhärlig storlek, superbra produkt. Rosen är inte en av mina favoritdofter. Förra året var det väldigt mycket rosdofter, det är inte min favorit. Den är fräsch, är det någonting i rosserien som jag tycker om så är det duschgelen, så det gör mig absolut ingenting, men jag föredrar andra dofter. 20 var ju strax under den. Så ska vi se. Ooh, I like it. I nummer 20 så är det ytterligare ett litet lip butter. Och det här är ett lip butter i mango. Och det är ett jättehärligt, alltså de här läppbalsamen då, som vi har pratat om tidigare, de är jättehärliga. Och de är väldigt återfuktande utan att torka ut läpparna över tid. Extremt populära, vi säljer sjuka mängder utav dem. Bra pris också, 60 spänn liksom, och de räcker så himla länge. 20 var det. 21 är här. Vad ska vi se. I lucka nummer 21. Så är det ett badskum till.
Och det här är ju den andra, eller en, det här är kokos, pink grapefruit och moringa är de tre som finns i de här badskummen nu för tiden. Och den här är jättehärlig. Samma visa som coconut. Super mycket ludder, superbra på alla sätt och vis. Väldigt mycket doft, which I like. Jag tror att man gillar det om man gillar att bada med såna där grejer. Nummer 22 var det, va? Ja. Det här är också en stor, lång, bred, tung. Oj! En vitamin E Gentle Facial Wash. Riktigt nice. Det här är en 125 ml full size rengöring. Jättekul att få både rengöringen och krämen och faktiskt sheetmasken i samma serie. Där kan ni verkligen få en bra bild. Och vitamin E är en av de serierna när jag jobbar i butik som jag säljer mest av, som jag vet att väldigt många tycker om och uppskattar väldigt mycket. Så jättekul att få dem i en box. För som sagt, jag tror att det är typen av produkter som många kommer gilla, speciellt den lite yngre generationen, för det är en väldigt snäll rengöring. Jättebra första rengöring liksom. Vi börjar närma oss slutet, hörni, men vi kör vidare i lugn och ro. Nu ska vi se här, det är lucka nummer 23 härnäst. Och i lucka nummer 23 så är det årets hårband. Och det här är alltså med stjärnorna på. Blå med stjärnor på. Supersött, den var ju även i den stora kalendern. Så jag har rätt redan, så den får någon annan äga efter mig. Helt klart, men jättekul. Jag älskar hårbanden ifrån Body Shop, även om jag saknar alla djuröronen i år. De har ni definitivt sett om ni följer mig på Instagram, för jag använder alltid dem när jag gör små hudvårdstrudluttar. 24 är också en avlång. Ska vi se, då är väl det här en sheetmask, ja det var det. Det här är Seaweed Balance Sheetmask. Rengörande, återfuktande och lite porsammandragande. Perfekt om man är lite oljigare i huden eller så. Men jättetrevlig sheetmask även den. Sheetmask är ju väldigt roligt liksom. Så kul att få. Sen är det sista 25 luckan. Ja! Ja! Det här är en av mina favoritprodukter från hela Body Shop. Det här är en full size på Almond Milk and Honey Body Butter. Jag vet inte hur många såna här jag har hemma. Ärligt talat, jag är så jävla hård på body butter. Någon gång så ska jag ta er en liten tour i min stora låda. Men det här är alltså en full size body butter. 185 kronor i mjölk och honung. Som är en väldigt snäll doft. Som doftar sött men inte överdrivet sött. Utan bara som en liten hint liksom av sötma. Jättekul. Det var alla luckor. Jag tror inte att jag glömde någon. Jag brukar alltid räkna igenom i slutet när jag har stängt av kameran sen. Men jag tror att det var allting för dagens video. Nu i bild så kommer ni få en liten sammanfattning som jag lägger i ordning efter att jag spelat in det här. Av allting som är i den här kalendern. Jättebra kalender i år tycker jag, mellanstorleken. Alla tre storlekarna har varit fantastiskt bra. Om jag ska lägga någon värdering i kalendern så skulle jag säga att det är superlyxiga kalendrar allihopa. Alla är bra balanserade och värd prislappen. Så att är ni sugna på en Body Shop kalender, köp den som passar redan budget. Men jag tycker definitivt att den största är mest värd liksom. Mycket full size, inga utfyllning, jättekul produkter. Tack så mycket för att ni tittar på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och givetvis använda min reklamlänk om du inte redan gör det. Så att vi kan fortsätta öppna alla marknadens skönhetskalendrar i år. Ha en jättefin dag och sen syns vi igen i min nästa video. Hej då!